kösystemet till fristående skolor innebär egentligen att de föräldrar som är snabba när barnen är riktigt små, till och med ibland från BB, kan ringa in eller fylla i blanketten och ställa sig i kö. När skolan sen är full, då får ingen andra plats där. Och det här gör ju att vissa föräldrar kan paxa platserna många, många år i förväg innan det är dags att börja skolan. Det här är ju djupt orättvist. Det innebär det att de som visste var de skulle bo, hade utbildning och var upplysta kunde ställa sig i kö. De andra som kanske är nyinflyttade, kanske adopterade eller kommer från ett annat land har ingen chans att välja de skolorna och få en plats. En annan sak som de här köerna gör, förutom att segregera, för det här spär verkligen på segregationen, det är också att de här köerna är hemliga. Det är en perm i rektors rum som gör att det visar sig nu med forskning från Uppsala universitet och många andra att det blir diskriminerande. Elever som kostar mycket att utbilda, de väljer man inte in lika mycket som man väljer in de föräldrar som är högutbildade, kanske har mycket pengar och har rätt efternamn, eftersom eleverna blir en del i ett varumärke. Det här är fel. Det här ska vi ta bort. Och därför är jag glad att vara socialdemokrat, har lagt fram flera förslag, bland annat ett nytt skolvalssystem där alla föräldrar kan välja alla skolor på lika villkor. Det är socialdemokratin.